började för 20 år sedan med Trygg i Täby. Och det har varit en gemenskap att hitta så här en drogfri miljö för ungdomar. Haka i, då kör vi lite folkstoppar. Det är styrdans. De får dansinspiratörerna kommer hit och har en härlig kväll med alla nionde klasser hela Täby. Hur ofta får man annars träffa varandra när man går i olika högstadieskolor liksom? Och så får de komma hit och jag får träffa alla som går i högstadiet. Och det är sjukt kul tycker jag.